Släpper vidare mot Bojanic. Härlig liten dribbling. Bojanic kan släppa tillbaka. Alldeles öppen för Larsson. Och härligt passningsspel. Det är straff. Straff för HIF. Och en chans att ta ledningen i den här finalen alltså. Det var 2-3 spelare i bra lägen innan den här fällningen kom. Ja, vi ser en liten klump i eftersläggning där. Och ja, det ska vara straffet. Fantastiskt läge här nu från Bojanic. Som ställs mot Patrik Karlgren. Och han skjuter 1-0 för HIF i den här finalen. Mot straffspecialisten Patrik Karlgren. Ja, i en sån här final att dra till en sån otagbar straff. Det är fantastiskt kyla, fantastiskt att se vilken straff. Det är samtidigt fint. Som vi konstaterar att HIF här genom Jora Larsson kan avgöra matchen. Jora Larsson lyfter bollen! Jora Larsson avgör den här SM-finalen i Svenskan med sitt 2-0-mål efter 90 minuters spel. Och vilket magnifikt sätt att avsluta den här finalen på, en otroligt läcker chip som sätter vinsten till Helsingborg i Svenskan 2016. Först 1-0 på straff genom Bojanic och så Jora Larsson som sätter punkt för den här turneringen med det här ljuvliga målet. Ja, det var en gyllene spik i kistan. Matchen är slut. Tilläggstiden är över. Matchen slutar 2-0. Det är HIF som står som mästare. Aningen överraskande, Ivan. Ja, jag tycker ändå att sett till den här turneringen gör de en fantastisk turnering och är välförtjänta vinnare. Grattis! Och hade här läget i första halvlek marken. Ett fantastiskt nickläge, men nickar rakt på målvakten och Helsingborg tar vara på sina chanser. Bra, Johan Vukasovic och Darijan Bojanic heter de som vann den här finalen. Vi ska vara här ute. Vilken dag! Grattis så jättemycket. Ni har haft väldigt lätt för att hålla igen era känslor hela dagen. Men nu på slutet så såg vi ändå att ni brast ut de här leendena. Ja, det blev vi är glada för oss. Ja, väldigt glad. Är det så att ni har hållit igen där hela dagen? Ja, det har blivit så. Man kan inte ta något sjöskott. Nej, så är det. Hur känns det för er då? En snabb kommentar. Ja. Det är lugnt. Ja, men det är en besvikelse, men de förtjänade att vinna. Du ser jättebesviken ut. Ja, det är bedrövande. Det är bedrövande? Ja. Ni har ju vunnit 50 000 kronor till er supporterförening. Vad tänker ni göra för de pengarna? Jag tror inte det är vi som tar hand om de pengarna. Men låtsas att ni får bestämma. Skänka. Jag vet inte vad jag är åt. Titta, här kommer hon! Tack så mycket. Härligt. Grattis återigen. Och grattis till er. Ni var grymma. Gör glädjedansen. Det finns ingen dans. Bra. Vi ska summera detta, Celi. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Det var fantastiskt. Bara innan vi går vidare. Jag har ingen glädjedans. Jo. Tack så jättemycket för att ni har tittat.